En överraskning på gång, förstår jag. Okej. Du vet, har du sett våran sida Guldköping på Svenska Fans? Hur den ser ut? Ja, jag vet inte, kanske. Nej, men då ska jag berätta lite för dig. Vi har liksom, längst till vänster har vi ett galleri, vi ska kalla det för ett Hall of Fame. Okej. Och jag kan berätta att 40-talet och 50-talet, det är Gunnar Nordahl, Nils Lidholm och Bajdo. Kan vi svensa på 60-talet? 60-talet? Som var utsett till 60-talets lirare i Norrköping av oss på redaktionen. Vad ska vi komma till med? Det där är ska vi ta Ove Kinnvall? Ja, ta den då. Ja. Och sen på 70-talet är Björn Nordqvist. Ja. Sen på 80-talet hade vi faktiskt en omröstning bland läsarna. Och det var Janne Hellström. Okej. Okay. Ja. Och sen på 90-talet då hade vi Niklas Kinnvall. Där han gjorde ju flest mål på hela 90-talet i Allsvenskan. 00-talet har vi Tordarsson. Men vi väntar på 10-talet. Och nu har vi bestämt oss. Och han står framför oss här i kameran. Ja, kul. Du kommer vara med i Hall of Fame för 10-talet spelare i Norrköping. Ja, det är häftigt. Ja. Jag får tacka så jättemycket. Ja, men det börjar ju faktiskt när vi sparkar upp. Det hade varit dagen innan studenten, var det? Ängelholm. Oj. Vi börjar nej, längst det var det inte. Det var, jag gick i tvåan då, om jag inte minns fel. Så va? Jag gick i tvåan. Jag gick i tvåan då bara. Ja, ja just det. Men vi kommer lägga ut den när du ligger på sidan. Okej. Okay. Ja, men får så att då tänker jag så här också. Då hade du ju spark upp Norrköping Allsvenskan. Men kan du säga 3-4 minnen som liksom sticker ut lite extra? Under 10-talet. Ja, då måste man... Nej, men... Jag skulle säga absolut. Min debut mot Väsby hemma i Superettan. Det är ett starkt minne för att hoppa in och göra mål direkt. Ja. SM-guldet givet. Det är väl egentligen det största minnet. Just det. Och... Nej, mitt första allsvenska mål också mot Sundsvall hemma. Jag skulle också säga det är väl 3 starka minnen jag har i alla fall. Ja. För alltså, personlig del. Sen hemkomsten då? Har du minnen efter att du kom hem? Ja, absolut. Bästa. Det har man ju också. Men det är väl... Alltså det är ju starka minnen. Ja. Starka känslor. Men... Ja. Ja, jo, absolut. Det är också ett precis. Stort minne. Och sen ha ett namn på arenan också. För kidsen. Ja. Ja, hur känns det? Så otroligt häftigt. Du är liksom en legend fast du fortfarande spelar. Ja, det är lite likt, är det inte det? Jo, men det är svårt, ganska svårt att vad ska man säga, sätta känslor på det kanske. Ja. Det känns lite det känns långt bort, men det finns ju där. Ja, det är det. Men, nej, det är otroligt häftigt. Just det. Och sen är du lite speciell på många sätt. Vi tycker det, många av oss i Norrköping, att du är liksom, har sånt jävla gott hjärta, Totta. Och det är det intrycket man får. Så när du vart månaden spel i Allsvenskan. Och så gör du riktigt att du skänkte de pengarna till flicklaget i Norrköping. Mm. Ja? Ja. Hur tänkte du då? Liksom, vad... Nej, ja? det var inte så svårt egentligen. De... Det var ju ganska officiellt där, ganska närheten, att de skulle starta i december eller november, vilken månad det var nu. Ja. Och då blev det ganska självklart för mig att de kan få en liten push i starten. Precis, precis. Och sen, nu är vi inne på 20-talet i och för sig, men en annan sak som visar din sida då, när de här 3 straffarna kom. Det var ett annat rykte som gick att du gav bort straffen till Sead, den tredje. Va? Hur var det med den? Nej, det var ju han som drog på sig straffen. Ja. Så egentligen så frågade han, vill du ta den? Ja. Och sa, nej, ta den du. Just det. Siktade på ett hattrick och då fick jag den. Ja, precis. Men, precis. Det var väl inte så stor grej kanske, men jag frågade i alla fall om han ville ta den. Just det, så 10-talet lägger vi bakom oss nu, men då har jag skrivit in i 20-talet på ett bra sätt också. Det kanske blir 20-talet spelare också, vad vet vi? Ja, vi får se om jag orkar spela så länge, men vi får se. Hur länge räknar man att hålla? Oj, svår fråga. Vi får se vad kroppen säger nu. Ja, precis. Men just nu är det ganska bra. Och vi har haft väldigt mycket problem med skador, så det känns ju starkare än någonsin. Eller? Ja, men det känns okej, tycker jag. Ja. Det känns okej. Ja. Det gäller att hålla kroppen i trim bara. Precis. Så funkar det. Precis. Du är grattis till Hall of Fame, Sota. Ja, tack så och ha en bra resa hem. Stort tack. Ha det bra nu. Samma, hej.